Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom ekvationer med parenteser. Vill du hänga med så är jag i sidan 153. Och vi ska parenteser, om du kommer ihåg vad vi gjorde innan, om till exempel A multiplicerar B adderar med C, så har vi multiplicerat in A och O till båda termer där. Så har vi AB adderar med AC. Har du negativ, till exempel b adderar med c, då ska du multiplicera in båda också. Så har du negativ ab, så tar du med ac, inte ab igen, ac. Okej, det är samma princip vi ska använda här. Vi tar några exempel. Ser du att du har 2x, 2 multiplicerar med x plus 4 i parentes är lika med 28. Okej, det finns två sätt att lösa den här, men vi löser på det sättet att vi har lärt oss genom att multiplicera en 2 där. Så har vi 2x adderar med 8 är lika med 28. Sen så drar vi med 8 där, med 8. Då har vi 2x är lika med 20. Vi drar med 2, inte med 10. Jag har räknat redan egentligen. Då har vi x är lika med 10. Ska vi titta om det är rätt så har vi 2 multiplicerat med 10 och därmed 4 är lika med 28. 14 multiplicerat med 2 är ju 28 så det här är rätt. Som sagt innan, det finns två sätt att räkna den så jag skriver här en gång till. 28. Om den här talet här är delbart med den här. Så dividerar jag det istället. Jag kan börja med det istället. Då har jag x adderar med 4 är lika med 14. Så drar jag med 4. Med 4. Då har jag x är lika med 10. Det funkar också. Inga problem. Men det borar den när det funkar med att om det här högerled är delbart med den där som är utanför parentesen. Så till exempel här, det har vi 2. Det går inte. Det går naturligtvis, men det blir svårare på det sättet. Så det bästa är att multiplicera in som vi har lärt oss. Så har vi 12x, subtraherar med 4, är lika med 8x, subtraherar med 2. Och då samlar vi x genom att titta på den minsta så har vi 8x som är minst. Så subtraherar vi båda med 8x. Så har vi 4x, subtraherar med 4 är lika med 2. Negativ 2. Adderar vi båda med 2 med 4. Med 4. Så vi har 4x är lika med 2. Dividerar med 4, dividerar med 4, så har vi x är lika med en halv eller 0,5. Då tittar vi om det funkar, så har vi, om vi använder den här nu då, så har vi 12 multiplicerar med en halv, subtraherar med 4, är lika med 8 multiplicerar med en halv, subtraherar med 2. Så det här är ju 6 minus 4. Är ju 2 och sen där är ju 4 minus 2 är det också 2. Så den här är rätt. Okej, vi tittar. Båda igen då. Den vi multiplicerar så vi har 4x. Är där med 6 är lika med den här då. Så har vi 15 så där med 6x. Så vi har 4x där, vi har negativ 6x där. Vad det minst, det är ju negativ 6x. Så har vi, där har vi båda led med 6x. Så den här blir 0. Så har vi 10x, där med 6 är lika med 15. Så drar vi med 6, båda led. Så har vi 10x är lika med, vad blir det, 9. Ja, så dividerar med 10, dividerar med 10. Så får vi x är lika med 0,9 eller 9 tiondelar. Vi ska titta om det är rätt då. Så vi kan använda den här igen. Här.
Vihario 4, multiplicerad med 0,9, och därmed 6, 15. Så det här är minus 6 multiplicerad med 0,9. Just det, det är 6. Så har vi 3,6, och därmed 6, är lika med 15, så 3 med 5,4. Så har vi 9,6, så 15 minus 5,4, 15,00, 5,4, ja, 40, där räcker ju 6. Och det här är ju 4. Så har vi 14 egentligen nu. Så har vi 9. 9,6 också. Så det här är rätt. Ja, så funkar det. Jag tror jag har inget mer. Så funkar det med ekvationer med parenteser. Sidan 153 till 154. Sen gör du 31, 29 till 31, 36. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.